Okay, Janne, nice to see you back on ice. How do you feel? Well, still have a little ways to go, but it's great to be out skating. You know, it's been long days driving the riding your exercise bike and at the gym, so it's nice to be out there. It's still not very good, but you know, at least it's getting better day after day. Yeah, how is your knee? Well, it's still hurting at certain situations. I can't skate nearly 100%, but I can do a lot more than I was able last week. So it's, like I said, it's getting better and better. And if it keeps getting better like that, it should not be too long. But the pain has to go away. It's still too painful to be in a contact situation. You don't know when you can be back on ice in matches? I don't want to make any predictions, but only thing I can say is that I'm working every day very hard to be back as soon as possible. Ja, boys, det verkar vara lite competition här mellan Niklas och Martin eller slagskott. Ulla, vad säger du om det? Ja, jag har en längre tid på sig, så att Torp skjuter över hela tiden. Så att, ja, jag tänkte att jag skulle slå lite passningar till båda två, så vi kan bevisa motsatsen. Vi har ju fått ihop en del slagskott här, Niklas. Vad säger du om det? Nej, det är bra tryckare, men sen så kanske de inte alla sitter där de ska göra. Jag tror det beror mycket på... Jag har bytt till vit, så jag bytt till vit tejp här nu. Okej, det är Isson som gör det alltså? Lite, och sen så är det en ganska gammal klubba med. Den har några veckor på nacken, så den är inte riktigt på topp. Utan klubben är färskvaror, så de slits ju. Ja, vi tror att han skjuter bättre med svart i sånt här. Jag har faktiskt ingen aning, men det är svårt att svara på. Men den här videon tror jag dock David Pettersson kommer gilla väldigt mycket. Det är David som har lärt mig allting och skjuta sådär, så hoppas att det blir alltså. Ja, David Pettersson. Jag är inte den David, utan David Pettersson. Det är han som har lärt mig allting med skottet att göra, så jag hoppas att han blir nöjd när han ser den här videon. För han har lärt allt han kan, har han lärt mig. Kände som att Törna hade en del tips till dig med. Ta det åt dig då? Nej. Han försöker vara sin farsa, men det går inte. Törna, han tror han är Ove, vet. Men David, du spelar in lite nya skridskor och handskar. Hur kändes det? Ja, det kändes bedrövligt, måste jag säga. Nej, men nu har jag fått en träning, så nu är de inkörda och gå. Hur lång tid brukar det ta att få in nya grejer? Sådär? Ja, det brukar ta en halvtimme ungefär på is. Så att nu är de inkörda och klara. Ofta byter du handskar och skridskor? Ja, vi får ju två handskar och två par skridskor. Så att ja, det kände att det var dags att byta. Men vi har ju ett litet uppehåll nu, så då har jag lite tid att köra in. Niklas, du kör dina gamla eller? Nej, jag har redan bytt. Jag byter relativt tidigt byta skridskor. Jag gillar att de är ganska hårda och sådär. Så jag försöker... Tidigare säsongen så har jag faktiskt gjort tre par skridskor. Vi får se hur det blir. Men vi måste snacka lite om matcherna idag. När blått mötte vitt. Niklas, het på träning som vanligt. Jag gjorde inte min bästa match då, kan jag säga. Jag gjorde ett mål. Sen så kanske jag var så jäkla delaktig i spelet idag, kan jag säga. Men jag drog mitt stå till stacken. Och förlorade 5-2, men gjorde i alla fall ett mål. Och så. Vem var det som avgjorde det? Nej, men det var någon vit spelare, var det. Jag har inte en aning vem det var. Jag tror det var David Dahlström, och vi har någon bild på det här med, tror jag. Har du det? Ja. Fan vad gud. Ser du målet, David? Jag får en fin passning av Line på backen där, och så lägger in en tombo. Var det skönare än lördagens mål? Nej, det var det inte. Även om det var ett vinnande mål, så kändes det lite bättre för det.